Dagens fattig bonddräng har ett timvik på sus. Och fast än att det blir lördag så kan hon glömma ett rus. För hon måste ju vaka vid sin mobiltelefon. Chefen han kanske ringer, då får hon dra hemifrån. Ja, dagens fattig bonddräng sliter leder och rygg. Hon är anställd hos vårt landsting, men hon är långt ifrån trygg. Man kunde hoppas att vårt landsting skulle ha en högre moral, men det hoppet, det såldes ut genom vårat senaste val. Så nu sitter Pia Kinhult, hyvlar, sågar och skär. Hon skadeskjuter vården med sitt blåa gevär. Jonas Rastad han sitter bredvid och hejar på som en frälst. Ja, man måste ju hålla budgeten till vilket pris som helst. Så syrorna går på knäna och patienterna dör. Och det är uppror och aktioner, men vi får inget gehör. Det är väl rimligt att man ska kräva en vettig arbetsmiljö, men Pia Kinhult, hon låter hellre patienterna dö. Så går hela veckan, alla dagar och år. Dagens fattig bonddräng fixar benbrott och sår. Hon stressar ihjäl sig, men hon får knappt någon lön. Och bland sängar i korridorer hör inte någon hennes bön. Ja, dagens fattig bonddräng får ingen tröst utav Gud. Hon springer redan runt i sin snövita skrud. Alfred kunde ju hoppas på fest vid vart veckoslut. Men dagens fattig bonddräng, när får du vila ut?